Det är lite kul kan man tycka att det här känns som en väldigt, väldigt stor sal. Men det är faktiskt slottets minsta matsal. Det finns två matsalar. Det finns två matsalar som är mycket, mycket större än denna. Den största är nästan fyra gånger så stor. Så, men här ändå träffades familjen och hade det mysigt. Här åt man sin familjemåltid. Och det här ska föreställa påsk 1586. Då var kungafamiljen. Och de åt och de åt och de åt väldigt mycket mat. Mellan 50 till 100 rätter kunde dukas in på ett sånt här bord. Varje månad 300 får, 1000 fåglar, 10 oxar, 24 tunnor tillagas, sättas på borden och sen slängas. Vissa delar av maten är inte ens till för att smaka på. Utan de här sätts in för att titta på. Och vill man ha lite extra underhållning, då gör man ett hål i de här pastellerna. Och sen lägger man ner nedsövda fåglar, sparvar och liknande, små fåglar. Sen lyfter man av loppet och så flyger det fåglar ut. Och så har man bara tre. Man kan också, om man är på det, en blåsögonägg. Så här, blåsögon så att de är tomma. Och sen lägger man in levande. Salt använder man dels för att visa hur viktigt man är. Det är till att försöka salta. Men också för att hålla maten. Ungefär 7 liter vin om dagen. Det är en hel del. Och det låter otroligt. En svensk soldat dricker 6 liter öl om dagen. En svensk bonde 2,5 liter öl om dagen. Så man dricker väldigt, väldigt mycket. Men